Nästa. Grafen till y är lika med x upphöjt till 2 plus 2x minus 3. Och y är lika med 2x plus 1 är ritade i bilden. Så vi ska lösa grafiska ekvationen. Okay. Så grafisk. X upphöjt till 2 plus 2x minus 3 är lika med 0. Det betyder de här punkterna. Alltså y är lika med 0. Så har vi i A. Har vi x av 1 är lika med negativ 3. Och x av 2 är lika med 1. B. Lös grafisk ekvationen. X upphöjt till 2 plus 2x minus 3 är lika med 2x plus 1. De är lika i de punkterna. Så har vi x av 1 är lika med negativ 2. Och sen x av 2 är lika med 2. C. Finns det ytterligare någon ekvation som du kan lösa grafiskt med hjälp av bilden? Skriv ekvationen lös. Så du kan titta på den här. Du kan också lösa den här. 2x plus 1 är lika med 0. Som du ser, den där punkten där. Så har vi en halv. X är lika med en halv. Okay. Det går också så här. Ja. Om man kan göra så på det här sättet. X upphöjt till 2 plus 2x minus 3 är lika med 4 till exempel. Minus 4 där. Så har vi den där nu då. Så har vi minus 1. X är lika med minus 1. Om man löser den här så skulle jag kunna visa den här. Kanske det är lite svårare för er att se. Men om jag ska läsa den här så ser jag också att den här är x upphöjt till 2 plus 2x. Om jag adderar båda led med 4. Plus 1 är lika med 0. Okay. Så den här, om man läser den här med kvadrat, vad heter den då? Formelbladet, PQ-formel. Så har vi x är lika med PR2, så negativ 2, genom 2, plus minus roten ur 2 genom 2, parentes kvadrat, minus 1. Då ser du att du har, den här är 0. Alltså den här är 1, minus 1. Så allting den här är 0, så har du minus 1 bara där. Som jag har sagt innan.